Om jag aldrig hade lärt mig läsa. Det är faktiskt så långt ifrån min verklighet. Det hade nog varit väldigt mycket fattigare. Jag satt i skolan, du ska lära dig läsa. Jag har aldrig tänkt på att det är liksom ett privilegium. Det skulle vara omöjligt att ha de flesta jobb. Min självkänsla skulle vara på botten. Jag har svårt att greppa hur annorlunda mitt liv hade varit idag om jag inte hade kunnat läsa. Det mest effektiva sättet att bekämpa fattigdom, det är utbildning. De som inte får lära sig läsa och skriva har mycket svårare att försörja sig i framtiden. Plan International kämpar över hela världen för långvarig förändring. För att flickor ska få gå i skolan så att de kan ta makten över sina liv. Köp årets viktigaste julklapp. Köp årets viktigaste julklapp. Köp årets absolut viktigaste julklapp hos Plan International. Lär en flicka att läsa. Got it.